allihopa! Idag tänkte jag att jag skulle göra en julfavoriter. Och den här månaden har gått så fruktansvärt fort. Så jag har inte riktigt hunnit tänka över vad jag vill tipsa om. Men jag rafsar ihop lite saker som jag vet att jag har använt mycket den här månaden. Och så sätter vi igång. Först i hudvårdsprodukter så ska jag först tipsa om en rengöring. Och den är från The Body Shop. Och den här är väldigt krämig och jag tycker den rengör verkligen på djupet utan att irritera. Och den känns väldigt fräsch. Sen till återfuktning så har jag en ansiktskräm från samma serie, från The Body Shop. Och den här serien är specificerad för torr hy. Och jag älskar den här krämen, den är jättedryg, du behöver inte ta alls mycket och den är väldigt uppfräschande. Till sist har jag en body lotion och den är från HTH. Den här är särskilt då för torr hy. Jag använder den mest när jag har rakat mina ben för då blir de så jättemjuka. Men du kan också använda dem på armarna och magen och bröstet och så. Den här månaden så har jag valt ut 3 stycken produkter som jag har använt mest i sminkkategorin. Och först har jag en concealer från Garnier. Den är väldigt lätt att blanda in och den ljusar upp. Och jag vill verkligen att en concealer ska göra det. Sen har jag en ögonskuggspalett och den är från Isadora. Och det är 5 stycken matta bruna färger. Och jag älskar den här till att blanda smokey eye och liknande. Sen tänkte jag också tipsa om en rouge från Kicks egna märke. Och den heter So Sweet. Och jag älskar den här och den var billig. Den kostar bara 99 spänn. Och jag tycker verkligen att ni ska köpa någon från den här serien. Sen har jag valt ut 2 stycken ansiktsborstar till den här månaden. Som jag har använt väldigt, väldigt mycket. Och det är först en Fluffy Powder Brush i Isadoras. Sen har jag en stiff Kicks Professional BB Cream Brush. Och jag älskar den här borsten. Den är så otroligt mjuk. Och jag använder den nästan varje dag till min BB Cream. Och jag tycker den är grym. Till sist i sminkkategorin så valde jag en ögonborste som jag använder typ varje dag. Och det är en Kicks Professional Blending Brush. Och den här är perfekt till smokey eye. Den blandar ut otroligt bra. Och den fäller inte hår när man tvättar den heller. Och det är grymt bra. Mitt favoritplagg den här månaden var ganska svårt för mig att välja. Men så fort jag såg de här shortsen så tänkte jag att jag skulle ha med dem. För jag använder dem så fruktansvärt ofta. Och det är de här shortsen. De är från Big Book och de kostade typ 300 tror jag. Sen mitt favoritarmband som jag köpte den här månaden är en sån där dödskallearmband. Ni har säkert sett dem förr. Men jag kan länka en hemsida här nere för där man kan köpa dem. Och de kostar bara 60 kronor där jag köpte dem. Jag köpte dem på marknad. Men jag tycker verkligen om de här. De passar till det mesta och skitsnygga är de också. Sista accessoaren i den här kategorin är de här solglasögonen. Jag använder dem 24-7 typ hela sommaren och till och med lite förra sommaren. Och jag tycker de är skitsnygga. Det sista jag ska tipsa om är en body mist från Victoria's Secret. Och det är deras Endless Love. Och jag tycker den här luktar så fruktansvärt gott. Och den luktar så somrigt och fruktigt. Och jag tipsar verkligen om den här. Jag kan länka hemsidan nedanför där jag köpte den. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att ge den en tummen upp, prenumerera på min kanal och dela vidare den till dina vänner. Hejdå!